Tjena, tjena, och till ett nytt avsnitt av My Gaming Club Enginal, jajamensan! Idag så ska vi sätta igång och uppdatera en jädra massa saker. Om du tycker om det du ser, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika i beskrivningen. Det, det finns ett schysst så kör vi igång! Jajamensan. Så, nu är vi inside of My Gaming Club, jajamensan! Och som ni ser, jag har gjort lite grejer off-cam, eller jag har gjort ganska mycket off-cam. Jag har fixat om alla skärmar och alla tillbehör så att vi bara behöver fokusera på datorer och eh, bord och oh, allt sånt där. Så när jag byggt Ska vi se, blir det två nya setups sen ni såg sist? För att vi ska dra in pengar så mycket snabbt som möjligt. Vi sitter just nu på 10 000! Så det vi ska börja med hade jag tänkt är att uppgradera alla bord. För stolarna är ju redan liksom up and going. Så det är alla bord ska vi få bättre. Så vi börjar med att springa över, för vi, kommer, vi kan köpa två bord i taget. Så vi börjar med att köpa två stycken utan de här blå. Blå? För det är de vi kör. Boom, boom, boom! Så, och sen så kör vi lite payment här. Boom! Boom! Mycket boom här men. Eh, så. Och sen ska vi se om vi kan få byta ut någon liten setup här. För det kommer öka värdet. Alltså, där kan vi byta ut. Det kommer öka, vad ska man säga, grundpriset, timspriset kan man öka om man byter bord. För att det blir mer eftertraktat. De bara wow. Den här datorn, den är fett dyr. Ja, den här datorn vill jag betala 20 000 för att spela på. Och jag vill betala hur mycket som helst bara för att den har ett fint bord. Japp, det är precis den logiken vi går på i My Gaming Club. Japp, folk tror att bara för att det är ett fint bord, är det dyrt. Då ska ni veta att jag sitter faktiskt på samma bord som jag satt på när jag började med YouTube för 11 år sedan. Det är exakt samma skrivbord. Men jag kan ju säga att det börjar ju få några år på nacken så det börjar bli jävligt slitet. Men still, jag sitter på samma bord. Det är helt sjukt. Men ja, ett bord ökar inte sett ens värde. Jo, det kan ju göra det men inte själva. Ja, ni fattar vad jag menar. Nu ska vi se här. Vi byter ut en dator. Frågan är om vi kan vara smidiga nu och bara ploppa dit det nya borde utan att ta bort datorn. Oj, oj, inte sådär, inte sådär. Då ska vi se. Uh, typ så. Det gick. Men datorn räknades inte. Fan, jag måste alltså bort med den och sen dit med den igen. Värt! Stolen också. Och sen dit med tangentbord, uh, skärm, hörluren uh, och är mouse. Då ska jag se här uh, hur mycket de har gått upp. Jag menar att jag bord. Ska jag hitta dem. Här! Åh oh, jädrar! Tre spänn! Nej. Jo! Fyra spänn. Det är de här. Tror jag. <fann> Fan min matematik suger. Fyra spänn gick vi upp i timmen bara för att vi bytt bord. Så vi springer och köper lite fler bord. För nu jädrar jag mamma ska det bli dyrt. På mitt internet Ja! Det kostar multum. Och sen ska vi uppgradera datorerna också. Jag tror att jag börjar med att bara uppdatera komponenterna inuti och sen så går jag på chassi. Det kan bli coolt. För då kommer vi ha sleeper slipade Det här bordet kommer hemifrån. Därför ser det annorlunda ut. Det kommer ifrån mitt sovrum. In my house. Så ser det är därför det ser lite annorlunda ut. Jag är på jävlar vad varmt det är ute. By the way. Jag vet inte när den här videon kommer ut. Men just idag är det typ så 22-23 grader. Och det är fet varmt. Jag vet inte alls när den här videon kommer ut. Så jag vet inte. Det kanske är svinkallt den dagen. Den här videon kommer ut i så fall. Ni bara vad fan snackar de om Jo, jag snackar om temperaturer utomhus. Att det är sommar redan nu. Very early. Det var en lång vinter och sommaren kom direkt. Vart fan tog hösten vägen? Våren kanske det heter. Jag vet inte. Jag suger på det där med vår, höst och allt sånt där. Men sådär ja. Då har vi en till klar där. Då bompar vi upp priser på den innan någon får för sätta sig vid den. Men där. Boom. Och så kör vi på den här. Jag tror inte vi kommer fokusera på att uppgradera alla setups, eller? Kommer vi det? I don't know, vi får se. Jag tror jag gör den här raden. Uppgradera datorerna och eh, borden. Och sen så går jag på nästa rad. Alltså vad fint det här blir. Vi ställer den där. där. Så jädrar! Bord på bord. Det betyder det att man kommer kunna dunder Man kommer kunna sitta uppe på två stycken bord så det blir lite så här... Prinsessan på ärten effekt. I don't know. Jag vet inte vad jag snackar om. Det blir bra. Jag mår jävligt bra. Så hur mår ni by the way? Jag mår jävligt bra i alla fall. allt är bra med er. Ni som looking at this video. Hoppas allting är on point. För det är där det ska vara. Det ska inte vara annat. Så. Så behöver vi. Nu ska vi bompa upp priset på den. Boom. Oh, 16 spänn. Alltså jag kan bompa upp det mer. Jag tycker det känns så douchigt. Jag ska ta maxpris. Jag tror inte det drar så mycket kunder om jag ska vara ärlig. Om man maxpris på allting. I don't know. Eh, Sen ska vi... Chablis. I want a table. Jag köpte bara ett för att vi ska uppgradera den raden först. Men skärmar, stolar och eh, allt sånt där, det har vi liksom redan max på den här eh, raden. Så det är ju inget... It's not a whole wide world. Så, bär in den här. Ja, alltså jag skulle kunna bygga nya setups egentligen. Det är typ det jag kommer göra. <laughs> så gott som. Så ja. Eh, det här känns ju egentligen jättedumt men... I don't give a damn. Effektivitet har aldrig varit min starka sida. Eller jo! Nu på senaste tiden har jag jobbat väldigt effektivt med YouTube. Väldigt produktivt har jag känt mig. Ni får ju videos varenda jädra dag. Är inte det här sjukt? Kompan liksom, som brukar bli sjuk efter två dagar på YouTube. Jag är typ allergisk mot YouTube men jag ger mig fan på att jag ska göra det ändå. <laughs> uh, det här, boom! 16... 16 kronor Ska vi... Köpa med lite grafikkort kanske. De här grafikkorten har jag redan gett en liten upgrade. Eh, nej, moderkort och processor. Moderkort och processor ska jag ta med mig. Det ska vi uppgradera. Motherboard und processor. Eh, så vi tar tre stycken. Rominera får vi sen. Och sen processor. Vi kör i nier. Det fanns bara två. Darn it. Eh, kylare. Jag tror inte jag har, jag har Tower-kylare i Dels computers. Nu hade jag väl haft en kundkorg. Men det gick, jag fick med allting. Visst har vi en mejsel? Ja, vi har en mejsel Ligger på Ja, så alltså jag hade egentligen tjänat på att, på att bygga nya datorer. Uh, but I'm stupid. Uh, då går vi utifrån och in som vi gjorde när vi uppgraderade bord och stolar. Så. Sen kör vi den här. Lilla burken. Kan vi ställa den där? Yes. Take it off. Yes. Och sen så behöver vi the screw meisel. Yes. Kan vi unpinna den? Boom. Uh, och så kommer vi ha ett piss-grafikkort, ett PIS men det gör inget. Det är inte hela världen. Uh, då vill vi ha grafikkortet. Uh, hur, hur, hur använder de här grejerna? I don't know. Take it. Hoppa i där. Alltså det känns så värt att ha <laughs> dunderprocessor. Men sämsta jädra grafikkort. Yes. Och så ram är också piss. <laughs> ja, ja. Men det, det, de blir redo för upgrade. Take it. Take it. Vad fan. Oh, ja, Jag fick tag i den i alla fall. Uh, Smacka ner den där. Nej som sagt det hade varit så jävla smidigare att bara bygga en ny dator. Jag tror att vi gör det. Jag tror att vi bygger nya datorer istället för jag tror att vi tjänar mer på det. Här än att sitta och göra så här. Det här känns ju totally onödigt. Ska du festa idag eller? Så. Jag tvivlar på att nätaggen kommer att orka med dessutom. Men eh, vi får se. The bottleneck is true. Eh, uh, ja, har jag sett det vid den där datorn som jag precis ska uppgradera? Jädra tulp. Uh, ställer vi ner den här. Så. Oj, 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 fest. Och så. Start. Då ska vi se, hur mycket kan vi öka i den här precis? Det är ett jäkla shit. Det är inte ett jäkla shit alltså. What? Har den bättre FPS så 20. År. Ja men då provar vi det på den här som inte har uppgraderat den. Ah, oh, den har ju 10 mer FPS. Varför kan jag inte ta mer pengar för? Why? Uh, vi gör så här istället. Vi, uh, vi bygger nya, nya datorer istället. Vi, vi släpper den här idén med att jag ska sätta mig och uppgradera varenda jävla dator. <laughs> det skulle ta 20 år, det är bättre att bara bygga nya. Det här var tomma kartonger som ni undrar varför jag kastade dem. Ska jag dra in några pengar medan jag... Alltså det är, det är skitigt på golvet, det är en sak som är säker. <laughs> uh, så, får det här, alltså, vi, vi bygger nya datorer istället. Det känns mycket mer värt det, om jag ska vara ärlig. För vi tjänar inte ett skit på det där. Mm. Så då har vi en processor, två moderkort, en kylare. Okej, okay, så då behöver vi köpa, mm. vi har två stycken moderkort. Köper vi en till processor och en till kylare. Boom! Så så jag har allting liksom. Och sen behöver vi RAM-minnen och vi kan bara köpa tre stycken i taget. Så vi kommer vara tvungna att gå ut och in i butiken. Kommer vi vara tvungna att göra. Och sen så behöver vi hårdiskar. Eller ja, SSD. Det är ju inte hårdisk men still. Lagringsutrymme behöver vi. Så. Äh, Nätagg. Kör på dem. Biggest best. Hell äh, Två stycken chassin. Tänker vi bygger två datorer på samma gång. Det blir bra. Two computers at the same time. jag I'm the building pro. Uh, vi har inte köpt några grafikkort än. Och vi ska såklart köra på the best of the best. Uh, 2080, <laughs> bästa vi kan smacka i på det här spelet. Oj, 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 lugna dig. Jädrar, röda fläktar på nättagen. Fett värt för man ser ju dem så jädra ofta. Jag tror att jag har allting nu. Ja, då ska vi springa ut och in bara så att vi, <laughs> vi kan köpa av minnen det, det, det är bara det här som är lite albe jobbigt, där. man måste hålla på med det. Men vi springer tillbaka hit och kollar om vi fått något mer cash. Vad fan inte det, Wending-maskinen? 24 spänn. Yeah. Jo, då, jo då, pengar rullar in. Alltså jag måste sopa i alla fall här i entrén. Nu skiter jag resten. <laughs> Ser lite bättre ut. Det kanske kommer mer kunder då. Jag vet inte om det är programmerat på det sättet. Eh, det kan jag inte besvara. Om det är programmerat på det sättet att när man, när man sopar så får man mer kunder. Det borde ju vara så. Men no, I don't know. Nu springer vi tillbaka i alla fall. Det var till och med så här att när jag, när jag körde off-cam, så AFK det är ganska hårt. Glömde den lilla detaljen att min anställda vill ha lön så han bara försvann. Han bara drog. Han bara, jag vill inte vara med och leka längre. Betalar inte mig. Och det här är ingen jävla lek. Fattar du det? Så. Oj. Nu jädrars ska vi bygga. Unpackar vi den. Lägger där. Och så unpackar vi den. Och lägger där. Sådär ja. Ta vi de här två. Alltså vi måste gå på kasta, kasta skräp sen. I med en proll där. Då vill vi ha den prollen. Där vill vi ha den. Så. Nice. Okej, okay, okej. Okay. Du vill ju att vi ska gå på kylare härnäst. Ja men det kan vi göra. Det kan vi la göra. Jag har märkt att man ska titta på själva processorn. Då brukar den gå bättre. Jinxar den va? Så. Sådär ja. Jag har börjat få in snitt. Men fan. Det trodde jag ja. Fan vad jag jinxar. Så. Eh, grafikkort. Största av det största. Större än hela jädra... Ja, det hade gjort varit värre om det var typ ett 48 eller någonting. Eh, hade tagit upp hela jädra chassit. Om ska Så. Det är bättre att stoppa i RAM-minnena i det här spelet när du... wow! grejerna sitter i datorn. De brukar alltid ramla ur. Men nu gör vi så RAM-minnen brukar ramla ur när man har satt i dem i chassit. Det där tror jag är alla komponenter som ska sitta på moderkortet. Tool is broken. Nej, min skruvmejsel är pajko! Faktum är då åker den i får vi köpa en ny då. Jag byggt så jädra många datorer som äh, min älskade mejsel har Okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Allting sitter i va? Yes. Har vi den? Allting sitter kvar, allting sitter kvar, allting sitter kvar. Allting sitter kvar. Boom! Så, och sen så nätagg. Så, så. Alltså frågan är om vi ska bygga två nya setups. Vi har ju råd med det. Jag tror fan att vi gör det här istället. Istället för att uppgradera det vi har. Då får jag istället fler datorer så kan vi få fler gäster. Inte för att det fyller ut min lokal en enda jädra gång men det är skitsamma. Kan jag få linea upp den här så den fastnar? Så. Två stycken nya fina dunder datorer. Då kan vi alltså köpa med två stycken skärmar redan nu. som sagt vi ska bygga, ska bygga fler setups. We need to do it to make the money. Money, money, money flow. Yes yes. Uh, ja men då bygger vi här inne då. Uh, men jag ska köpa nya bord för jag vill inte använda de här pissborden som vi har där. Det är inte effektivt. Hur ser det ut här? Ja, oh, det är lugnt. Det är lugnt. Från om vi ska bygga två stycken dunder-setups. Vi gör't. Vi gör't. Uh, jag vet inte om de här stolarna eller de här stolarna är bäst. För de kostar ju lika mycket. Jag kör ju hellre på svarta läderstolar Okej, okay, det där var ingen smart drag. Det var ingen smart drag att köpa de där dyra borden. Vi får se. Vad <laughs> vi får råd att bygga då. Uh, kan vi bygga de här bak i hörnet för jag kan inte ställa sådär som jag gjort. Jag märkte en sak. Jag klagade på att de inte där. Man kunde bara trycka på Tab så, så var det liksom så här. så försvann snappingen. Ja ja. Så. Computer. Computer. Uh, oj. Jag önskar att man kunde ställa den typ där. Men det kan man inte utan det måste vara under bordet. Det är inte något tight. Så. Och så på med skärmarna. Den här monitorn. Alltså jag är aldrig så jävla noggrann jag ställer dit dem där. Eh, schysst det blir. Alltså de bästa datorerna står i ett jävla hörn intryckta. Aja. Ah, ska vi se om vi har råd att köpa tangentbord, mus och hörlurar. Det borde vi ha. För vi har ju köpt de dyraste grejerna. Då ska vi ha två stycken tangentbord. Eh, två stycken mus. Två stycken hörlurar. Det här borde vi ha råd med. Japp. Men nu är vi typ pank. Så vi måste, vi måste gå på sälj. Vi måste sälja skit sen. It's starting to be a lot of shit. If you know what I mean. Everybody likes the shit, shit. Bajs. Nu är det en sån där som bara står och stirrar igen. Är det en sån hygglo att den andra gå före i kassan? Jag tror att det var... De här stolarna ska vi förresten flytta bort. Tills vi har installerat allting. Var det två stycken helt nya setups istället? Det var väl inte riktigt det som var planen från början men... Anledningen till vi jag flytta bort stolarna är för att det inte ska komma någon att sätta sig när vi installerar. Vi märkte ju det att det var ett fungerande koncept i förra avsnittet. Att vi inte behövde... Uh, vi behövde inte... Var rädda för att någon skulle komma och sätta sig vid datorerna innan jag har installerat allting. Inte för att det spelar någon jävla större roll men... Still, och så Call of Dead. Jag tror inte de alla datorerna har alla spelen. nu. Vi ska uppgradera de datorerna också men jag... Vi får se hur vi gör med det. Den datorn är klar i alla fall. Vi ser priser på den. Landar på 21 spänn. Well, that's not bad. Hoppas att vi på att någon kommer så jag sätter vid den bara. Install, install, install. Det här har vi gjort några gånger. Jag tror att... Jag ska testa en grejen. nu. Om jag sätter allting på installation. Eh, sen är sista grejen laddad. Då ska vi prova att gå ur. Man går ur datorn? Nej, precis. Måste installera klart allting. I see. That's obligatoriskt. Så. Så så and stall. Ja, det är redan någon som satt sig där. Och så ökar vi värdet på den. Alltså vi börjar få rätt mycket datorer. Vi har en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta. Åtta plus nio, det är sjutton. Så vi har sjutton datorer. 18 delar med, med den där. Jag glömde bort den. Fy! 18 freaking datorer. Och vi har bara några. Alltså hälften är dåliga. <laughs> hälften av datorer är dåliga. Alltså vi ska köpa ett grafikkort till den där stackaren som fick uppgraderat processor och allting. För den här hade den här redan uppgraderade grafikkort på. Men de är inte de bästa. Det är sådana som man hittade gratis i butiken. Jag har in sådana i samtliga datorer. Jag vet inte varför jag valde just sådana. Jag vet inte, Jag upplevde så. Och nu kanske ligger det här då. Det hade vi. Typ 1600 spänn. Åh oh, jädrar! Du, vi måste dra till affär. We need to go to the store. To fill up our little, yes. Att fylla upp våran lilla automat. Så jädra smidigt med den där skilltrain upgraden Man fick upgraden. upgraden Så att man bara, åh oh, jädrar. Nu jädrar kör vi som värsta guden här. Så man bara behöver stoppa in kundvagnen. Eller kundkorgen. Det är fett nice. Köper typ samma saker varje gång. Så har jag märkt det är liksom ett fungerande koncept som säljer bra. Här är det liksom 50-50 50 om jag köper det eller inte. Jag brukar inte riktigt få sådär där 100% plats. Men jag tror... Vi kör. Vi kör idag. Vi kör idag. Vi kör idag. Så gör vi. Boom! Då får vi en och en halv... Eller två och en halv kundkorg. Yes. Eller en halv inte ens det där. Och de där kommer jag typ dricka själv. Let's go! Let's go back to the this... Café. Höll på att se store, men är det är ju inte. It's an internet café. Drifting. Åh oh, jävlar! <kling> Oj. Och stå upp halva min lunga kändes som. Well that's weird. Parkerar vi här. vi går på säljturné sen och... Eller säljturné, kastturné Eller skräpturné. Och sälja, kasta, det som vi har står i butiken. Beställer in den där, skickar in den typ där och så skickar vi en, kolla. Boom! Så jävla smidigt! 10 av 10. Nu ja, har vi druckit alldeles lagom. Sen tar vi två stycken sådana här. Oh det blir bra. För de får man 35% utav. Well, that's a lot. Då går vi och ställer bort den här och sen så går vi och pissar. Sen har vi liksom fått tillbaka våran energi och allting. Vi är väldigt pissnödiga. Spelar upp med plånboken. Vad är det med att show mina money all the time. Jag har min PS. Så, jag tror att vi ska göra en... Så du bara sitter där. Dricker öl. Hård kille. Han har sin jävla gårdsförsäljning och så sitter han där helt rätt. Jag tänker att vi ska köpa en sån där högtalare. Jag vet inte vad den fyller för auktion, men... Eh, någonting gör den säkert. Det är nice med lite ambient music. Jag köper en sån. Boom! Det är nice med lite bra bakgrundsmusik inne på... Eller klubben, det är inget café fortfarande. Får jag säga café? Det är en klubb! It's the one and only club in town. Ja, faktiskt. Och vi ställa den här då? kan ställa den här bredvid. Typ så. Turn on! Kicka flam musik! det där orkar jag mig inte med. <laughs> jag har Game Music på noll, men ändå så inga blastas mina öron får. Under vad? Jag blir döv. Ingenting jämfört med att åka jänkare på cruising alltså, Eller ja... Jänkare på cruising, man var döv men det här var fan värre alltså. Det här var brutalt mycket värre. Lät förjävligt. Juste, måste sopa där borta i hörnet också. I don't give a damn. Vi gör bara såhär lite halvflathki. Oj oh, jädrar vad där låg det cash. Alltså nu börjar vi få schysst här. Jag ska kolla här så att jag inte har missat att uppgradera någons pris. Alltså jag Alltså. Jag sätter de här på 17. Eller på typ... Näst högsta då. Så, så att de är lite röda. Men fan, det gör inget. Går så jävla bra för firman så det... Nej, det där tycker jag inte om. Det var lite där ut. Ja, då är det samma sak med dem. Var bilen igång? Jävlar. Jag reflekterar inte över det. Boom. Så. Nej men vi, alltså, vi har ju fått, vi har fått en liten upgrade. Okej, okay, fan jag ville läsa högtalare. Vilken jävla music. Eh. <laughs> alltså, Jädrar vad grejer vi börjar få här alltså. Det är helt sinnes. Var tog stolen vägen? Han Eh Ja, Nej, det finns väl lite mer vi kan göra just nu. Om du tyckte om du såg den här videon, glöm inte att trycka på hela knappen, dela, prenumerera och kika ner i beskrivningen där det finns lite schysst merch, så hörs vi faktiskt i nästa video. Glöm även att inte att fundera på att bli medlem. Tack och hej! Lev Ooh dig!